Det här är psykiatrins nya lokaler, belägna i Uppsalas största hus, näst slottet. Här på 33 000 kvadratmeter samlas större delen av den psykiatriska verksamheten för att ge den bästa möjliga psykiatriska vården. Huset kommer att ha mer än 500 medarbetare och cirka 9 000 patienter som besöker det årligen. Det finns cirka 100 vårdrum, enkelrum med egen balkong och utsikt över Slottsbacken. Psykiatrins hus är byggt för att vara ljust, funktionellt och inbjudande. Det är ett fantastiskt hus, sjukhusets port mot stan. Men varför har man då byggt det här huset? Om vi går tillbaka i tiden och ser utvecklingen är det en mycket stor förbättring som har skett. Det har ju hänt enormt mycket på psykiatrins område i Uppsala. Det har varit en lång process, inte bara för oss och huset. Ser man till helheten hur psykiatrin har utvecklats är det stora framsteg som har skett genom åren. Ja, det är en häpnadsväckande resa. Både behandlingsmetoderna och de miljöer där vården bedrivs har genomgått en väldigt stor förändring. För 100 år sedan tänkte man att människor med psykisk sjukdom inte kunde klara sig i en vanlig miljö och därför byggde man stora sjukhusområden som nästan var egna samhällen utanför staden där patienterna kunde vistas långa tider. Under åren har denna syn förändrats. Det beror både på nya och effektivare behandlingsmetoder och på samhällets attityd till psykisk ohälsa och psykisk sjukdom. I mitten av 1990-talet kom så den stora psykiatrireformen. Man skilde på psykiatrisk vård och på psykiatriska boenden. Man ville att personer med psykisk ohälsa och psykisk sjukdom skulle integreras i samhället och om det gick bo i egna bostäder. Mycket av vården skulle ske i öppenvård och som sagt i patientens hemmiljö och den psykiatriska heldygnsvården skulle vara så kort som möjligt. Idag tänker man istället att samhället berikas av att vi är olika och att vi ska anpassa samhället efter olika behov. Med boendeformer och vård nära människorna istället. Psykiatrins hus är en del av den här utvecklingen nära stan, nära sjukhuset och med modern och vacker utformning. Det finns 4 huvudanledningar till bygget av psykiatrins hus. Bra och ändamålsenliga lokaler. Bättre närhet och samarbete mellan öppenvård och heldygnsvård. Närhet mellan forskning och klinik. Och närhet till kroppssjukvården. Och vad innebär då detta? När det gäller lokalerna är husets placering viktigt. Inte minst för att skicka signaler om att psykiatrin är viktig. Placeringen är inte bara bra för oss, utan det kommer också vara bra för sjukhuset att vi är där, mitt i deras verksamhet. Psykiatrins nya lokaler ligger på Akademiska sjukhusets kärnområde. Det är uppbyggt så att avdelningarna för heldygnsvård ligger i samma del av huset, rakt över varandra. På varje våningsplan finns både öppenvård och heldygnsvård, allt för att underlätta samarbete. Personal och besökare kommer in och ut på avdelningarna genom olika ingångar. Ingången för besökare till öppenvården är via en bemannad sluss. Högst upp i huset finns ett aktivitetsplan för fysiska aktiviteter.
Allra längst ner har vi akutmottagningen, ambulansinfart, ECT och psykiatrisk akutvårdsavdelning. Det finns ytor där de som arbetar med forskning sitter och gemensamma utrymmen för personal från öppenvården, heldygnsvården och forskning att träffas på. Psykiatrin har i många år haft lokaler som inte varit ändamålsenliga och dessutom varit utspridda över hela Uppsala. Nackdelarna har förstås varit stora. Ett vårdrum på heldygnsvården är ju både trivsamt och smart planerat. Man har verkligen tänkt på patienten när man har planerat det här. Det kommer att bli så mycket enklare att jobba i det här huset nu när funktionaliteten blir optimal. Jag är helt övertygad om att patienterna kommer att känna sig värdefulla i det här nya huset. De är värda en fin miljö. För att vara säker på hur ett rum skulle se ut för att fungera optimalt valde man att bygga ett provhus med tanken att det är bättre att göra ett misstag på ett ställe än i 100 vårdrum. Jag sitter i provhuset nu och här har vi haft möjlighet att testa funktionen i ett patientrum istället för att bygga fel i alla 100 rum. När provhuset var klart så visade vi det för personalen, för ledningen, för patientföreningarna. Och alla fick tycka till innan man gick härifrån och säga vad som var bra och som behövde förbättras. Och utifrån det jobbade vi vidare med att göra många förändringar. När vi testade här i provhuset så visade det sig att man upplevde den här väggen som väldigt otrygg. För det var bara glas från golv till tak, både dörr och fönstervägg. Så det byggdes om med den här bröstningen med vägg och ett stort fönster istället. Och då blev reaktionerna helt annorlunda. Patienter och personal tyckte det kändes som en helt annan trygghet i rummet. De här persiennerna är vi jättenöjda med. De är små, smala lameller som är snygga både när de är nedfällda och uppfällda. Det här patientrummet har väldigt många förändringar gjorts. Både i vad det gäller färg, materialval, säkerhet och trygghet. Och när det sen gäller bättre närhet och samarbete mellan öppenvård och heldygnsvård så finns det enorma fördelar. Så mycket bättre med alla delar samlade på ett ställe. Vårdpersonal som tidigare knappt träffats kan ses i fikarummet och det blir förstås mycket bättre förutsättningar för kommunikation, samarbete och förståelse. Så mycket lättare med alla delar samlade. Patienten får mindre väntetid mellan olika vårdinsatser. Ett nära samarbete gynnar patienten därför att vårdnivån kan anpassas optimalt till hennes eller hans behov. Vårdflödet blir bättre, både för den enskilda patienten och för hela verksamheten. När man jobbar med vård överhuvudtaget så är det ju väldigt många olika områden. Och många gånger behöver man kanske kommunicera med någon som jobbar inom ett annat område. Och då är ju närheten helt avgörande, för att ska du boka tid eller liksom kanske få tag på någon på telefon så kan du ögonblicket vara över, du hinner inte just den dagen. Och här kan du ha möjlighet att gå och prata med någon kanske för att man träffas ändå vid fikarummet och diskuterar någonting som är svårt. Eller att man behöver råd när det gäller liksom olika typer av ställningstagande. Så det där det kommer bli enormt stor skillnad. Att ha heldygnsvården och öppenvården i samma hus, det är något som vi har längtat efter länge. Det innebär att vi kan kommunicera mellan öppenvården och heldygnsvården på ett mycket bättre sätt. Och det här gör att öppenvården kan befinna sig även när patienten är i heldygnsvården och hjälpa till vid utskrivning, och kommunikationen kommer att fungera bättre däremellan. Det här huset är en enorm vinst för patienterna. Och när det sen gäller närheten mellan forskning och klinik innebär huset en väldig potential. En stor fördel för alla inblandade.
Närheten mellan forskning och klinik är som sagt oerhört värdefull för såväl patienterna som för verksamheten. Personalen får större möjlighet att ha mer kontakt med varandra och det blir därför lättare att införa nya forskningsrön i den kliniska vardagen. Dessutom blir det lättare att bedriva kliniknära forskning, det vill säga idéer till forskningsstudier blir mer förankrade i kliniska behov. Detta gör att det finns möjlighet att erbjuda patienterna den allra nyaste utvecklingen inom psykiatrin. Jag har en klinisk lärartjänst. Det betyder att jag jobbar med patienter, jag är psykiater på en tredjedel av tiden. Och den övriga tiden ägnar jag åt undervisning och forskning. Och det här huset är ju väldigt bra förutsättningar för att knyta ihop de här olika delarna. Det är för att allting ryms i huset. Det här jag möter mina studenter, det här jag bjuder in mina forskarkollegor, det här vi genomför vår forskning. Vi som är akademiska lärare och sitter på universitetssidan, vi sitter ju precis i mötet mellan heldygnsvården och öppenvården, nära patienterna. Det blir många naturliga möten och det är där forskningsfrågorna föds. Det här huset passar väldigt bra i Uppsala. För Uppsala är en studentstad. Här finns det väldigt många studenter som vi tar emot på olika psykiatrikurser. Det här huset är ändamålsenligt och funktionellt och ger optimala förutsättningar att vi här bedriver en högklassig undervisning. Och när det gäller närheten till kroppssjukvården är det ju så att många personer med psykisk sjukdom och ohälsa även har kroppsliga sjukdomar och besvär. Genom närheten till övriga verksamheter på Akademiska sjukhuset får patienterna den bästa kroppssjukvården när den behövs. Och resten av sjukvården har nära till den psykiatriska vården när de behöver den kunskapen. Detta sparar förstås tid för patienterna och gör vårdupplevelsen bättre för dem. Fördelarna med ambulansintaget, det är ju för det första att det är ett ambulansintag. Och det är något helt nytt. Det är väldigt stor skillnad. Nu har ju ambulansen ett eget garage som de kör in i. Och de kommer in i verksamheten på en gång. Förut så stod de ute på gården. Så vi är väldigt nöjda med det. Det har blivit jättebra. Helt andra förutsättningar att jobba under. Jag tror att det blir ett bättre mottagande också för patienterna som behöver oss. Det är en enorm fördel att vi har somatiken nära psykiatrin. Eftersom det ofta är så att ett självmordsförsök är att man har tagit för mycket tabletter till exempel och blivit medvetslös och behövt vård. Och att då en psykiatriker har nära till när man ska göra sin konsultationsbedömning är bra för både patienten och de som ska hjälpa patienten. Därför blir det bättre omhändertagande att man åker till ett ställe där flera experter finns istället för tvärtom att man ska åka runt och träffa olika experter på olika ställen. Så det är en enorm fördel med det här nya huset. Processen om hur huset kom till är intressant. Det har varit ett omfattande arbete att få ihop alla delarna för att få huset så bra som bara är möjligt för både patienter och personal. Den 21/4/2008 föll beslutsklubban i landstingsfullmäktige. Att påbörja ett så stort förändrings- och flyttprojekt krävde att ledningen skapade forum och arenor för delaktighet. Ledningsgruppen besökte 2005 psykiatriska sjukhus i tre olika länder och fick inspiration och idéer. När beslutet tagits våren 2008 dröjde det drygt ett år tills första spadtaget kunde tas av representanter för psykiatrins brukarföreningar. Sen påbörjades ett mycket omfattande delaktighetsarbete. Över 500 medarbetare deltog i workshops, interaktiva webbforum och besökte provhuset. Det här har varit en lång resa. Förberedelserna för inflyttningen till det här huset har pågått i nästan 10 år på ett eller annat sätt. Vi har verkligen fått genomlysa vår organisation. Vi har fått titta på fördelar och nackdelar. Och vi har varit väldigt många som har bidragit på många sätt kring det här. Våra medarbetare, våra patienter, våra vårdgrannar och många, många andra. Och det har varit helt ovärderligt att alla har fått vara med och tycka till. Ja, vi insåg ganska tidigt att den här förändringen och den här logistiken den kräver en omfattande
projektorganisation. Så den sjösatte vi tidigt och det har fungerat väldigt väl. Det här har varit en stor utmaning. Men resultatet, ja, det gör alla inblandade väldigt stolta och nöjda. Vi har nu ett hus som verkligen ger oss optimala förutsättningar att ge den allra bästa vården för både dagens och morgondagens patienter.